Hej allihopa! Hej! Melissa är ju som ni vet i England, så att jag och Theodor tänkte göra en liten vlogg. Så vi tänkte att ni ska få hänga med oss när vi ska campa. Mm. You'll never have the sacred stone. Oh, this new crazy mother... Vi sitter nu i bilen och ska hämta upp våra kompisar. Vilka är det vi ska åka med, Theodor? Neil och Natasha. Neil och Natasha och min kompis Karo. Mm. Och vart ska vi åka och campa? I Mora. I Mora. Och det är ganska tid på morgonen och det ska spöregna, så vi får se hur den här resan går. Ja. Men vi börjar med att åka vidare och hämta upp våra kompisar då. Ja. Ja. Okej, hur har ni det där bak i bilen? Det är bra. Nu har vi alltså hämtat upp Natasha, Nilo och deras mamma. Och vad ska vi göra nu, hörni? Äta på Burger King. Ja, nu går vi ut och äter lite lunch. Och sträcker på benen. Okej, så nu är vi i Avesta här i Dalarna. Och här finns det en jättestor dalahäst som vi ska titta på innan vi går in och äter. Vart står du någonstans, Teder? Under dalahästen. Under dalahästen? Ja. Okej, så den här dalahästen är super stor. Där ser ni barnen och hästen. Så där, nu har vi käkat lunch och barnen har fått lite godis. Så nu ska vi väl klara resten av resan, eller vad tror ni där bak? Ja. Är det trångt där bak eller går det bra? Det är trångt. Det är trångt, men det går bra nu när ni har godis. Mm. Då kör vi vidare mot Mora. Nu är vi i Rättvik och tagit en paus. Så nu ska vi gå ut på en jättelång brygga. Mm, nu ska vi gå ut på den här jättesuperlånga bryggan som de har här i Rättvik. Okej, så här har vi bryggan. Jag undrar hur lång den är. Vi går ut på hela bryggan. Theodor, kommer ni orka springa ut hela bryggan här? Ja. Kolla hur långt ut den går. Jag ska springa så fort jag kan dit. Nu får inte alla falla ner i vattnet. Nej, man ramlar inte ner i vattnet, tror jag inte. Ser du fiskarna i vattnet, Natasha? Ja. De är nog borta. Har de simmat bort nu? En. Ser du någon fisk? Nej. Inte det var, nu? Det var bara en pinne. Det var bara en pinne. Kom, så går vi. Det blåser ganska mycket här, men nu har vi gått hela bryggan och sammanlagt är den här bryggan 628 meter lång, så den är väldigt lång och byggdes för jättelänge sedan, men 1992 så renoverade de om den här bryggan och det är lite roligt för det står massa namn ingraverat här i bryggan, ska se om vi hittar rätt, och det är de som bidrog med plankor till den här bryggan. Ska se om vi hittar rätt namn här. Här hittar vi ett namn. Här hittar vi ett namn, ja. Ser du vad det står då? Det verkar vara ett företag. Här kan du läsa ett namn, Theodor. Mm. Ivar Österlund. Ivar Österlund och han kom från Rättvik. Rättvik. Så han har bidragit med den där plankan. Ja. Okej, så bryggan heter Långbryggan och här kan man se alla namn på de som har varit med och skänkt plankor till den här bryggan som renoverades 1992. Har du sten i skon? Japp. Det börjar bli lite mulet. Ska vi hoppa in i bilen och åka sista vägen till Mora nu då? Så vi kan börja sätta upp tältet och det. Mm. Så drar vi till bilen. Ja. Okej, som ni ser så regnar det ganska mycket. Så vi får väl se hur det kommer gå att sätta upp det där tältet. Det ser inte jättelovande ut. Men det ser lite ljusare ut på himlen där framme. Så jag hoppas att det blir bättre. Nu har vi kommit fram i Mora. Nu har vi kommit fram till Mora, till campingplatsen. Ja. Ska du öppna bagageluckan och börja ta fram tältet då? För vi har ju fått en tältplats här. Ja, det har vi. På campingen. Och det är ganska fullpackat här i vår bil, eller hur? Japp. Så nu kommer den stora spänningen om vi kan få upp tältet. Ja, det är faktiskt en bra fråga. Jag tar kudden. Ta kudden du. Men jag tror vi måste börja med tältet, va? Ja. Sådär, nu har vi äntligen fått upp tältet. Ja.
Det tog sin lilla tid, vi är amatörkampare. Men det är uppe. Ska vi visa hur vi har det där inne? Ja. Vi kör en liten tour i tältet. Du kan visa dem. Ja. Mamma, här, här går man in. Här går man in då till tältet. Och så har vi lite grejer här. Så har vi lite grejer här. Och här inne ska vi sova. Och där är själva sovdelen då. Japp. Och där har vi en stor luftmadrass med täcken och kuddar och så. Ja. Ska ni visa era tält då? Mm. Har vi fått upp ett tält till här? Så vi bor ju grannar här på campingen. Ja. Eller vi tre bor där också. Ja, men de känner inte vi. Mamma, vi tror vi öppna. Ja, annars ska ni bara filma in genom nätet. Så måste jag tycker här bor ni, och ni har också en luftmadrass där inne. Men hörni, ungar, ska vi gå och käka lite middag ner på stan? Ja. Vad har vi gjort nu för någonting? Vi har varit på Mora inne i stan och ätit kvällsmat. Ja. Och vad ska vi göra nu då, tycker köpa ni? Godis. Köpa godis har vi gjort. Ja. Ja, vi har köpt vårt klubbor, ätit godis på dagen och... Ni äter massa godis idag. Mm. Och vi ska gå hem nu till tältet och vi har köpt... Ostbågar och det. Ja, vi har köpt massa ostbågar. Och vad ska vi gå igenom nu då? Jag tror det heter... Yes! Ska gå. Son. Sångården. Vem bodde där? Vem var son? Son är en män. Kommer du ihåg? Nej. Han var ju en konstnär. Just Anders det. Son. Och han bodde på den här gården här. Han hade en gräsmatta som såg ut som ett hjärta. Och han bodde i det här huset här framme. Ska vi gå och kolla? Ja. Ja, det är det här gula huset här framme. Det där. Ja. Så här bodde då Anders son med sin fru Emma. Ja. Och vet du vad han brukade måla på sina tavlor, Theodor? Nej. Han brukade måla av sin fru Emma på sina tavlor. Wow. Kanske Emma som står där på statyn. Ja. Det är en fontän. Ja, det är en fontän. God morgon allihopa. Nu har jag och Theodor sovit vår första natt i tält. Hur känns det för dig? Bra. Det känns bra. Jag har också sovit helt okej faktiskt. Men klockan är bara 5 på morgonen. Men vi tänkte att vi ska börja gå upp och duscha och lite sånt. För att det kommer börja bli kö där borta, annars tror jag vi duschar och det. Och vi är ju ändå vakna. Mm. Så vi går och gör det och sen så får vi se vad vi ska göra idag. Vi ska väl åka till Tomteland kanske, eller hur? Hörrni? Ja. Nu har vi stannat här i skogen. Ja. Jag tycker jag ser något vilt här ute. Ska vi gå ut och kika? Ja. Kom, spänn loss här så går vi ut i bilen och kollar. Vad finns det för vilda djur hemma i Mariefred? Mycket av. Mm. Du vet väl? Typ vildsvin. Ja, vildsvin har vi massa hemma i Mariefred. Här i Mora vet jag att det finns björn. Men det verkar finnas något annat också. Ska ni gå och kolla? Troll! Troll! Va? Har kolla, de troll? Det är ju en skylt om troll. Oh no, de har troll i skogen i Mora. Har ni sett något troll i skogen nu då? Ja, men vi ska hålla utkik här. Ska ni hålla utkik? Ja. Okej. Okay. Vi ska ju åka vidare nu. Vart ska vi nu då? Till tomten. Till tomten? Till Tomteland? Ja. Tror ni han är hemma då så här mitt i sommaren? Kanske. Ja. Kanske? Ja, jag tror att han är hemma här. Men tomten är där bakom. Bakom bilen? Nej, bakom. Men skylten på skyllet, den där tomten. Okej, okay. Jag tror vi får hoppa in i bilen och åka vidare och se om vi kommer till tomten. Nu har vi kommit in på Tomteland. Ja. Trolldammen. Och man får gå in där uppe. Trolldammen. Där uppe är tält för trollen. Ja, det är ett hus där uppe. Ska vi gå in i trollskogen och se? Okej. Ja. Då går vi. En hemlig gång. Vad är det här inne, Theodor? Det är en hemlig gång. Och det ser ut som en hemlig gång. Men vilka är det som är där inne? Jag vet inte, men det blir bara mindre och mindre som en gång. Oj, tomten är samma bakom. Här arbetar skygga tomtenissar, tror jag, inne i den här. Tomtenissarna får vi kolla. Vi får kolla in genom nyckelhålet.
Tomten Isak, får vi vad kolla? Finns det här i skogen? Det finns massa troll. Det stod att det fanns troll. Var det där är? Ser du, där sitter det en. Och om du kollar här borta så sitter det fler såna där. Kan ni gissa vad det är för något? Kan ni gissa vad det är för något? Kolla Theodor. Kolla det, huset. Ja, ska jag berätta vad det är för något? Ja. De där håller trollen utanför att komma över staketet. Va? Ja. Hur då? Ja, jag vet inte. Det är säkert något magiskt med dem där. Ja, verkar som det. Kolla här, det här är en trolldörr. Här bor ett troll tror jag. Ja. Ska jag gå in? Ska vi gå in? Ska du gå in till trollet? Ja. Det vågar inte jag. Du måste ju klättra över då. Men alla måste få mamma. Det är troll. Hej, troll. Jag såg det. Vad är det som låter där inne? Jag såg det. Det är troll som pratar. Det är troll som pratar där inne. Men jag såg ett troll. Såg du troll? Men bara så skrikte. Det är trollen. Trollen. Kan du gissa vad jag är för någonting? Tomten Isak. Jag är ett troll. Är du rädd för troll? Jag bor ju där borta. Vadå? Du bor ju där borta. Nej, vet du, jag brukar sova där i trollens hus. Där bor de vilda trollen, de brukar vara här ute i skogen. Men jag är ett tamt troll. Ja, så jag är ganska lik en människa. Jag luktar mycket godare än ett troll också där. Eller hur? Annars hade den ju svimmat. Hej, hej! Det är också en magisk pilla, man tror. Vad gör de för något? De här är bra för att skrämma bort onda krafter, med förstår du. Som till exempel grimvättarna och skuggvittrarna, trollkungen, de tycker inte om det här. Man pillar med den här. Sen är det en sak till med. Man känner sig lite rädd och skrajsen på. Nu och här lämnar alla sina småbarn i sina nappar. Ja, nu är vi i tomtens hus och alla småbarn har lämnat in sina nappar här. Det är nappar överallt. I granen hänger nappar. Kolla upp i taket. Kolla upp i taket. Hela taket är fullt med nappar. Vad har du på armen där? En plinga som jag fick av tomten. För om trollen kommer, då kan man plinga så springer de iväg. Aha. Så det var som en liten magisk plinga? Ja. Mm. Nu ska jag dricka trolldryck. Jag har häxbrygd. Vad är häxbrygden då? Det är, jag tror det var ödelögon. Ödelögon alltså? Ja. Det låter läskigt. Har nog vaknat lite grann tror jag. Den är bara van vid mig och drakmamman än så länge. Ser ni att det ryker lite? Det är för att den kan ännu inte spruta eld, utan all mat som den äter förvandlas till kol i magen på den här draken. Jag tar en bit från varje. Tack så mycket. Sådär. Vill du ha lite mat? Kanske? Aj, aj, nu bits den lite. Hur många år är den? Den är bara 5 veckor. Den har små fjäll i munnen som gör... Den har små fjäll i munnen som gör att det kan bli lite tackigt när man matar den. Ta en bit. Du kanske ska få ett blad. Sådär. Ser ni att den har 2 tänder? Nej, det betyder att den är tvetandad. Det är en tvetandad skogsdragshanne. Lite bad så här på kvällen fast det är väldigt kallt. Vad modiga ni är. Är det kallt? Ställ dig upp för att se hur djupt det är. Det är ganska grunt här, va? Ja. Oh!
Man ser också att det regnar där borta. Och så finns det hajar i... Nej, det finns inga hajar i Siljan. Jag menar om det finns hajar i det här vattnet? Nej. Finns det inga hajar i Siljan? Inga hajar i Siljan. Så, nu har vi sovit vår andra natt och nu ska vi försöka ta ner hela det här tältet. Det är ganska mycket att göra men, och det är blött så det är inte så jättebra. Men vi ska få ner det tältet och tältet där borta. Och sen ska vi börja åka hemåt. Men vi har några stopp på vägen. God morgon allihopa. Det blev inget mer filmande igår men vi åkte i alla fall hem. Och nu har vi sovit första kvällen hemma, eller natten hemma. Och det är så skönt att ligga i min egen säng. Jag är nog inte riktigt en campingmänniska. Men det var kul att testa på. Och som ni såg på vägen hem så stannade vi i Nusnäs där de gör dalahästar. Jag hann inte handla så jättemycket för barnen tyckte inte att det var jättekul så de gick lite bananas där och jag blev jättestressad. Men jag köpte med mig några kylskåpsmagneter så jag köpte två såna här blåa och en röd och en vit. Men jag önskar att jag hade hunnit köpa lite fler vanliga dalahästar också. Vi har ju några här hemma och jag skulle vilja utöka med några stycken. Men det får bli nästa gång. Och jag tror att jag kommer avsluta vloggen här för att nu ska vi snart hämta hem Melissa faktiskt. Och det ska bli jättekul att hon kommer hem. Hej då! Hoppas ni kollar på nästa video som är förhoppningsvis med Melissa igen.